Religionen är ju intimt förknippad med den kulturella utvecklingen. Det går inte att tänka sig liksom någon utveckling överhuvudtaget utan juden, om kristen, om islam, alla olika religiösa riktningar och vedaskrifterna i Indien, alla de här. De hänger intimt ihop med hela samhällsutvecklingen och olika människors tro hänger intimt samman med hur man bestämt att utveckla samhället också. Jag fick ju reda på att vi hade fyra raser, fick man lära sig i skolan. Och det var röda, gula, svarta och vita. Nu vet man att alla de där färgskiftningarna bara är genetiska anpassningar. Men jag upplevde att hela den här koloniala traditionen bygger ju också på detta att främlingen går ju någonstans mellan Grekland och Turkiet. Va? Och sen någonstans söder om Italien och söder om Spanien. Det var ju så vi lärde oss i skolan. Så såg det ut. Och jag var på en föreläsning och då så... Och då gav mig Arne Ruth helt rätt när jag liksom drog slutsatsen att hela bryggan mellan antiken och renässansen, det är den muslimska högkulturen. Från islam uppträdde så fick man hjälp av den assyriska kyrkan att översätta alla skrifter från grekiska och persiska till arameiska och sen till arabiska. Så att araberna blev, muslimska högkulturen som bestod oerhört mycket av både judar och kristna också. Alltså det var ju så att i Europa hade vi aldrig talat om varken Sokrates, Platon eller Aristoteles för någon gång på 1100-talet. Och man hade en utvecklad sjukvård. Jag läste någonstans, jag tror det var Svenska Dagbladet, att den läkarboken som var standarden i Spanien på 900-talet, den översatte vi i Sverige 1756. Det fanns texter hos Eknaton på 1300-talet före Kristus. Det kanske där Josef var, om berättelsen är sann. Att det var den faror som han jobbade för. Men där fanns i stort sett 10 Guds bud i hans grav. Så det måste ju påverka judarna oerhört mycket som de befann sig i fångenskap där. Kanske inte då, men senare. Sen visade sig det att Kyros den andre, som var den stora persiska härskaren som hade det största riket någonsin då, från Indus ner till Etiopien, ända upp till Kazakstan och hans rike där. Och då skapade han en deklaration om mänskliga rättigheter som var där alla folk var lika berättigade. Det var något fullständigt unikt. Annars var det ju erövrarna som var det som bestämde det hela. Och där finns också inom islam, tydligt, profetens sista tal, så säger han att arabiska folk är inte bättre än andra folk. Och han säger då att arabiska folk är inte bättre än andra folk, vita är inte bättre än svarta. Kvinnor har samma rättigheter som män och att självmord är någonting som inte är tillåtet. Är det förvånande till exempel att Al-Qaida kan inte kalla sig för muslimer när de sysslar med självmordsrörelser, vilket förbjöds av profeten. Jag vet inte om man får till det helt enkelt. De måste ju leva på att, en lögn helt enkelt. I religionerna finns ju många av de här mest omänskliga dragen också. Synen på homosexuella, synen på äktenskap och alla möjliga. Men samtidigt finns det också det bästa. Så att man blir förvånad över hur, liksom, hur vi ska orientera oss här helt enkelt. Och då märker man att den här dialogen är helt outstanding. Men man kan föra en dialog med, man vet till exempel att profetens hustru var den som avgjorde att det faktiskt blev islam överhuvudtaget. Khadidja säger till araberna då. Och man kan se de här olika händelseutvecklingen. Därför kommer jag då publicera
översättningen av profetens sista tal som Ottman på Fryshuset, Orimar, har översatt. Det finns inte översatt till svenska. Förrän han gör det nu. Tycker det är ofattbart alltså. En annan sak som man måste då sätta sig in i är att kommer man till Syrien, det går inte att komma från de religiösa motsättningarna. Kommer du till Egypten, du kommer inte från de religiösa ställningstagarna. Kommer du till vilket land som helst i världen, utan möjligen Kina, USA och, ja, USA vet jag inte. De är ju i alla fall formellt jävligt kristna där, det de säger. Så måste man känna till så att säga, den religiösa historien för att överhuvudtaget kunna få en dialog. Och det har jag lärt mig att göra. Exempelvis så blir man ju förvånad över att Moses hade en arabisk profet som mentor. Nämligen hans svärfar. Och samma profet är omnämnd i Koranen. Och samma profet är drusernas profet idag. Vidare så var ju Moses Mohammeds stora idol. Och Jan Hjerpe påstår ju att islam egentligen är en efterapning av de judekristna. Och det märkte vi när vi var med, inte jag var inte med dem, men det märkte man tydligt i filmen om när vi var med 10 judiska, 10 muslimska, 10 kristna ungdomar i Etiopien. Då upptäckte de tydligt, de här judiska ungdomarna som var lite mer ortodoxa då, att de här ritualerna, de var ju oerhört lika. Och de judekristna behöll ju de judiska ritualerna och den kristna tron. Så att det var ju en speciell grupp där. Så att alla de här grejerna hänger ihop intimt ihop med varandra. Och kan man, känner man till det, då kan man föra en helt annan dialog. Och det jag gläds nu när jag ser ut den muslimska folkhögskolan att de kallar ett stort projekt här för Khadidja-projektet. För det var profetens hustru. För att stärka kvinnornas roll inom islam. Man ser plötsligt hela världen framför sig. Och hela världen finns här. Och den finns i förorten. Jag sa till de där företagsledare som jag träffade häromdagen. Ja, men här sitter de och försöker hitta anställda. De hittar inte anställda. Och i en internationalisering hittar de inga anställda som passar in. Och ett revisorsföretag är tvungna att utse någon Iran-ansvarig eller Irak-ansvarig som inte ens pratar modersmålet där nere. Alltså, det är liksom, och samtidigt har vi där ute i förorten en enorm språkrikedom, omfattning och så vidare. Men det händer saker. Ta hit hela världen, den är redan här. Vi kan inte orientera oss utan att se de stora dragen i världen då. Och där är den religiösa utvecklingen oerhört viktig vad som kommer att hända. Om intoleransen kommer slå rot i olika rörelser. Jag tror på en stor världsekumenisk rörelse helt enkelt. Där judar, muslimer, kristna och andra som i liten skala börjat i det här huset. Och när överrabbinen i Stockholm säger att Abrahams tält finns på Fryshuset, så är det en oerhörd ära för oss. För det var Adams tält som var liksom ursprunget till alla de tre stora världsreligionerna.